Hej, jag tänkte bara förtydliga att efter Bella Kiss-avsnittet som är avsnitt 61 så kommer avsnitten av Seriemördarpodden inte längre att ligga på YouTube. Och detta för att anledningen att de låg på YouTube var att de skulle generera lite inkomst och just nu genererar de ungefär $5 i månaden. Men YouTube har bestämt att de vill ha 100% av alla annonspengar. Och då är inte jag med längre. Då kan inte jag lägga den här 1,5 timmen det tar att rendera videon och lägga upp den på YouTube. Så att hädanefter kommer alla avsnitt finnas som MP3er i poddfeeden och på Patreon där jag också lägger upp MP3er. Patreon ersätter alltså YouTube. Så alla öppna avsnitt ligger på Patreon. Du kan få ut en RSS-feed därifrån. Även om du inte är sponsor. Så du kan få alla avsnitt om mainfeeden inte fungerar. Om du är sponsor, då finns också sponsoravsnitten i din RSS-feed som du får från Patreon.